en pyjamasstyrning. Passa på när vedspisen värmer upp stugan. Ja, passa på att koka potatis också nu. Vedspisen är på G. Ja, det blir lite sotigt när man eldar. Det spelar ingen roll hur många gånger man försöker rent den här rutan, så blir det sotigt och grisigt. Men där inne ska det vara en typ av saffransbullar. A la bib-ish. Ja, hoppas det blir bra det där. Ingen jättefavoritsyssla. Och det här är ju kanske inte så mycket läkning för själva kroppen, men för smaklökarna och för sinnet och traditionen så kämpar jag med alla besvären och försöker då att få till någon typ av lussebullar. Lussebullar, inte lussekatter. Ha det bra, hej då! Hej på dig! Så här slut är man. Måste vila när man har försökt göra lite saffransbullar. På mitt vis då. Måste jag alltid. Jag har lite torkade blåbär på mina. Istället för russin. Brunt socker. Såna här ekosocker man ska kalla det för. Inte såna här raffinerat eller vad de kallar det här vita sockret för. Det blir lite mindre sött. Ja, det är en vanlig sak. Mycket socker, lite socker. Man får välja själv. Men så här slut blir man. Och så här ont gör det. När man har försökt göra saffransbullar. Riktigt, riktigt tufft. Jag tror att mina ögon blir mer svarta när jag har jätteont. Ha det bra där ute. Ha det gott. Ta hand om dig så gott du kan. Så gott du kan. Ha det bra. Hej då. Trevlig dag.